Vi börjar med att visa ett lite enklare komp. Spela grundtonerna på fjärdedelar så här. 1, 2, 3, 4. I originalet och på våran skiva så kör basen ett pumpkomp på åttondelar som låter så här i introt. 1, 2, 3, 4. I refrängen så är det precis samma sak förutom att sisset i den fjärde takten följer med sången och kommer på sin kåp. Så här låter den fjärde takten i refrängen. 1, 2, 3, 4. I versen fortsätter samma typ av komp. Så här låter det där. 1, 2, 3, 4. I versernas sjunde och åttonde takt så spelar bas och gitarr oktaver. Så här låter det. 1, 2, 3, 4. Och så här ser samma sak ut långsamt. 1, 2, 3, 4, 1. Om du vill göra det lite enklare den här låten så kan du fortsätta med pumpbasen även i de här takterna.